Hej. Idag ska min kusin gifta sig. Det är helt otroligt, för det kändes som att det var igår. Vi satt och lekte i typ vår altan när vi var i Nepal, när vi bodde i Nepal, och hon bet min stor tå. För det brukar hon göra. Jag vet inte riktigt varför, hon är ganska skum. Men det var inte igår, för att det var när jag var typ så här liten. Och nu är hon och fixar sig, sminkar sig i den här byggnaden. Jag vet inte riktigt vart hon är. Och jag väntar här. Vi har väntat här ett tag. I den här videon förresten kommer jag att dela med mig 5 tips som ni bör tänka på innan ni åker till Nepal. Det första tipset är att ni behöver inte söka visum innan ni ska åka till Nepal, utan ni kan göra det på flygplatsen när ni landar i Kathmandu. Däremot så är det jättebra att ta med er några passfoto på er själva, för det behövs i lite olika tillfällen, till exempel när man ska köpa simkort. Äntligen är min kusin här. Det där kommer jag. Nu ska vi se henne. My backside guy. Ah, men gå kort av in i det nu. Det här är en av mina småsyster, typ. Beautiful sister. Utan tid. Så här ser jag ut just nu. Och det här är den traditionella grejen. Det här är den hatten som jag pratade om igår, som heter Dhaka Topi. Det här är Dora. Och låter så väldigt mycket. Det här är Dora. Och det här är Surval. Jag har skor. Och jag har någon slags kavaj här uppe på. Det känns som att killarna är här nu. Då kommer de med musik och väldigt mycket folk. Och det kommer komma mer människor. Så kolla in det här. Jag kan inte prata så mycket. Jag kan inte prata högt, eller jo, jag måste prata högt, men nu är det mycket musik. Så här ser det ut. Ja, han blir ömman, tror jag. Han blir ömman. Okej, det där som jag filmade förut var tydligen fel, för att i det här stället så finns det bröllop där och bröllop här. Men nu kommer de säkert de rätta, tror jag. Så vi ska försöka stoppa dem. Ja, det är bra. Härter. Nu har de stannat vägen också. Stoppat trafiken. Tips nummer 2. Ni behöver inte någon skum adapter för vägguttag här i Nepal, utan det funkar ganska bra med vår egna mobilladdare, pluggar. Det enda som krävs är att man behöver vara lite pillig med att sätta dit den. Och det kan sitta lite löst, men jag har använt min mobilladdare och min dator och kameraladdare och allting, och det funkar skitbra. Så, det var tips nummer 2. Medan de håller på att komma hit och rulla in med allting, och brudgummen kommer också där i hans bil. Man ser inte det härifrån, men han kommer. Så väntar bruden här borta. Gardin är bitre lansen, men kia. Men chacha. Hajer? Men då är det inte. Anti oilen då nej. Kjäv bolam så. Bolar kan inte bolar. Så medans
De ska först komma. Brudgummens del, familj, släktingar och allt det där, de ska först komma in. Och så kommer de kalla på bruden. Då kommer min syster ut. Men inte just nu, varför går de hit för? Gör inte det. Tips nummer 3. Om det är så att ni planerar att besöka huvudstaden som är Kathmandu eller hänga där omkring, så är det bäst att köpa med er en mask. För att det är jättedammigt. Tro mig. Det är fett förvirrande. De springer ut och springer in och nu är ingen här. Eller nu är några här, men nu har alla gått in till igen, så nu ska jag också följa med in. Det får du inte med sig, man får gå igen. Man kan inte se honom, alla täcker honom. Där är han. Nej. Vi såg han som har ett jättestort grönt gräs halsband. De gör massa olika grejer, ceremonier och grejer. Jag förstår ingenting. Vi har fotat lite grann. Och jag gav min andra kamera till en annan, men han försvann med den. Vi vet inte vart han är. Jag ville att han skulle filma för att han skulle filma. Vad ska jag börja sen? Står den bra? Tindy Diam, vet jag vad? Man tänkte pull på oss mannen, så hon är träning under massan, jag skulle lägga det. Years träning. Hurra? Ja, kast. Mirar kulturen. Nu kommer killen att gå till eldplatsen, för det finns en liten eld på marken där borta. Jag tror inte ni hör mig, jag kommer göra så här. Så killen tas till det här eldplatsen som vi kallar för Kunda, som finns inuti en mandap. Och mandap är det här som de har byggt runt omkring med hjälp av 4 pelare som betyder massa olika saker. Och där kommer det sitta bandit som är präster och utföra heliga och ritualiga grejer. Och allt sånt som man gör framför en helig eld. Man gör massa olika ritualer och offringar och massa andra grejer i andra sammanhang kallas för yagya. Tips nummer 4. Var mentalt redo att pruta. Alltså diskutera fram ett lägre pris än vad säljaren säger. Oftast på varor som du ska köpa, typ skor, kläder och massa andra grejer. För att det är oftast då, jag säger inte att alla gör, men de flesta säger högre pris än vad det egentligen kostar redan för folk som redan bor i Nepal. Om det är så att du ser ut som att du inte är härifrån, så kommer de säga ännu högre pris. För vi vet inte helt enkelt vad det kostar. I den här ritualen av bröllopet så tvättas bruden och brudgummens fötter och händer för att kunna förbereda dem för själva bröllopet i mandap, som var den här platsen som elden fanns i. Och då är det först närmaste familjen och sen de äldsta i släkten. Sen så går det lägre och lägre ner till de yngsta i släkten. Och då är det bara brudens del som gör det, alltså brudens familj och släkten. Så har man skitstor familj så kommer det ta superlång tid. Uppdrag, ta andra skor. Juta-tor. Nu diskuterar vi hur vi ska ta de här skorna. Skorna tillhör... Den där, ja. Och
när man tar dem, så om man inte han hittar det, eller om inte deras personer hittar det, så... Tips nummer 5. Växla pengar innan ni kommer hit. För det är svårt att hitta bankomat, och när man väl hittar dem så är det svårt att hitta de som fungerar. Nu är det snart slut med bröllopet och de förbereds för att kunna åka iväg härifrån. Ja just det, den här delen var ganska kul också. För att nu hoppar jag in och bär brudgummen alldeles snart. Och springer runt med honom, eller går runt med honom runt Mandap ett varv. Och runt den bilen som de skulle åka tre varv. Varför? Om jag skulle fråga så skulle jag få ett svar att för det är så vi alltid har gjort det. En liten sammanfattning av hela bröllopet är att brudens del fixar ganska stor del av bröllopet, eller hela bröllopet egentligen. All mat som ska finnas, präster som ska finnas där, mandap som ska finnas, vart det ska ske. Men egentligen, den platsen som bröllopet ska ske är ju brudens hem, för att det är hemifrån bruden som brudgummen tar henne till sitt eget hem. I alla fall, efter en lång dag med många, många, många olika ritualer och mycket väntande, och för andras del mycket mat också, så kommer bruden och brudgummen åka iväg alldeles snart till brudgummens hem. Och då är det självklart att några tårar fälls av brudens del, inte brudgummens del, för de är bara glada att ha en ny familjemedlem. Tips 5.2. Ta med mörka kläder. För att, ja, man ser inte så mycket smuts i det. Eftersom det finns så mycket smuts runt omkring. Kom ihåg att likea min video, dela min video och subba på min kanal om ni tycker det är något vettigt jag håller på med. Och fortsätt följa min resa i Nepal i alla fall.